Vad hände vid Kristi himmelfärd? De ytterst sparsmakade beskrivningarna i skriften. Han lyftes upp i höjden och en månsky tog honom bort. Beskriver en rörelse uppåt. Men samtidigt vet vi ju att Guds himmelrike inte är lokaliserat ovanför atmosfären. Kristi himmelfärd kan därför inte vara att frälsaren likt en raket gick till väders, även om det kanske såg ut så i lärjungarnas ögon. Det som tycktes vara en rörelse i tredimensionell rumtid är med andra ord, om jag får spekulera, egentligen bara skuggan av vad som i själva verket är en rörelse ut ur tid, ut ur rum, från en jordisk existens, en lokal närvaro, till en himmelsk existens och en kosmisk närvaro. Julevangeliet är att Gud blir människa i Kristus, blir en av oss. Gud går ner i begränsningens värld, ner i svaghet och dödlighet, tar kropp, blir kött och blod. Det är inte en skenkropp, det är inte förställning, en förklädnad, utan inkarnation. I Kristus blev himmel och jord förenade i mänskligt liv på jorden. Himmelfärdsdagens evangelium är att himmel och jord förblir förenade i himlen. Kristus lägger inte bort sin mänsklighet efter uppståndelsen för att återgå till en existens som blott och bart ande. Kristi mänsklighet blir gudomlig jord förhärligad. Därför att det gudomliga gått ner i det mänskliga blir det mänskliga nu upplyft i det gudomliga. Saltarens 103 psalm förkunnar: som en far visar ömhet mot barnen, så visar Herren ömhet mot dem som fruktar honom. Ty han vet hur vi är skapade, han minns att vi är mull. Så är det, men mer än så. Gud vet inte bara hur vi är skapade, så att säga från utsidan så som vår skapare, utan också från insidan, eftersom han levt sin skapelses liv i kött och blod och dött vår död. Det är alltså inte bara kunskap vi talar om, utan insikt utifrån erfarenhet. Denna insikt är nu heller inte bara en mental eller psykisk sådan bevarad i Guds minne i evighet, utan en insikt som är förenad med Guds eget vara, då Kristus inte bara är uppstånden från de döda, utan hans uppståndelsekropp också förhärligats och upptagits i det himmelska. Det betyder att Gud därför för alltid bär ett mänskligt ansikte. Och detta ansikte, Jesu ansikte, är Guds eget. Det innebär att Gud, outgrundlig, obeskrivlig, omätbar, likväl bär inom sig en mänsklig person som vi kan relatera till just så som en människa. Är detta viktigt? Jag vågar påstå att det är det. Det finns nämligen en typ av tvivel som kan drabba den som försöker meditera vid Guds väsen och famlande söker förstå vad Gud är. Ett tvivel som säger att Gud är så hög, upphöjd, obegriplig och övermänsklig att det inte går att ha en relation som mellan ett ja och ett du till Gud, och att allt sånt relationstal i själva verket bara är en mänsklig villfarelse, ett antropomorfiserande, ett förmänskligande av något övermänskligt, ett förringande av Gud, ett jämförande av Gud med människan. Hur har vi fräckheten att tala till Gud som Gud vore en människa, föreställa oss rent av avbilda Gud som människolik? Jo, som kristna har vi den fräckheten därför att Gud har haft den fräckheten. Herren över rymd och tid blev själv människa, och han har så oförtjänt av kärlek och nåd ärat den mänskliga naturen genom att ta den till sin egen och upphöja den till himmelskt vara. Gud har gjort det i Kristus, och det finns därför ett mänskligt du i Gud som vi, som jag, kan förhålla mig till utan att det på något vis innebär att vi så att säga drar ner Gud till mänsklig nivå. För neddragandet är det Gud själv som har gjort. Det är Gud som har gått ner till oss i ringhet. Och denna ringhet har sedan förhärligats och upphöjts, så att vi för alltid kan nalkas Gud genom den människa som vi lär känna genom evangeliets ord och löften. Därför är Jesus Kristus vår förmedlare, medlaren, den eviga länken mellan djupen i Guds outsägliga mysterium och oss skapade varelser, människor av kött och blod.
Detta är också gudomlig pedagogik som hjälper oss i mänsklig pedagogik. Ska vi till exempel tala med ett barn om Gud behöver vi inte börja med en komplicerad och abstrakt lära om Guds eviga egenskaper, om Guds väsen och hypostaser. Vi behöver inte börja med det som töjer vårt språk och vårt förnuft till bristningsgränsen. Vi kan börja med något mycket enklare. Vi kan börja med Jesus. Vi kan börja med berättelserna om hur han helade och upprättade människor. Vi kan börja med det mänskliga dramat. Och när det är etablerat, gå vidare till överkursen. Vi kan göra det därför att i Jesus har vi Guds eget vittnesbörd om vem han är. Och i Jesus har vi den mänskliga person som för evigt är Guds eget ansikte och som vi alltid kan relatera till. Vi kan liksom alltid falla tillbaka på honom, på Jesus Kristus och evangeliets berättelse om honom och hans ord som där bevarats. Så var är Gud? Vi börjar söka svaret i Jesus. Vem är Gud? Vill vi veta det börjar vi söka svaret i Jesus. Vad vill Gud? Ja, också där kan vi börja i Jesus. Det innebär inte att den samlade kunskapen om Gud eller den potential till förståelse och insikt i Guds mysterium som existerar är begränsat till just bara det som berättats genom evangelierna. Men de ger oss en stadig grund att bygga på. Och liksom den magnetiska nordpolen ger våra kompasser en riktning så att vi kan använda dem för att orientera eller navigera, ger oss Jesus en riktning som alltid pekar, inte bort, utan hem. Mot Gud, mot det himmelska riket. Amen.